Hej! Det händer ibland att man vill visa YouTube-klipp för sina elever eller att man har skickat länkar till YouTube-klipp till sina elever. Och när de då ska titta på den så är det först en massa reklam som vi har här. Och sen så måste man vänta på att reklamen tar slut eller att man kan hoppa över annonsen. Och sen har vi en massa kommentarer som kan läsas och framförallt så i högerkanten så kommer förslag på andra filmer. Och så när man har tittat färdigt på filmen så har man kanske en länk som går till en spellista och så kommer nästa låt eller att det kommer upp förslag på låtar som man, eller filmer man kan titta på. Och det är lite enerverande. Men det finns sätt att undvika en del av de här störningsmomenten. Och det är det jag tänker visa i den här filmen. Mitt första tips eller sätt, det är att man helt enkelt bäddar in den här YouTube-videon i en presentation som jag gjort här. Och varför ska man göra det? Ja, om vi då startar det här klippet så börjar ju videoklippet utan reklam. Och här är ju inga störningsmoment i form av andra förslag på videos man ska titta eller en massa kommentarer. Och när man har tittat färdigt på hela filmen, ja då kommer vi tillbaka till den här rutan igen. Så då styr vi att eleverna bara ser egentligen den här filmen. Och om vi visar den för eleverna i klassrummet så slipper vi att det går över i nästa film eller att det är saker som distraherar. Och det här är inga svårigheter att göra själv. Och man kan ju faktiskt bara göra en presentation på en sida och använda klassrummet eller att skicka ut länken till via till exempel Classroom. Så att vi tar en presentation, en tom sida. Vi klickar på infoga. Vi klickar på video. Och så väljer vi YouTube och så kan man söka. Har man länken så kan man klistra in den. Men nu söker vi. Jag använder ett och samma klipp i hela den här filmen. Jerusalem. Brukar man kunna hitta. Master KG. Markera den och klicka på välj. Och då dyker den upp som en ruta här. Och givetvis kan du ta tag i ett hörn i rutan och dra upp den så att den blir lite större och du kan flytta runt den. En annan finess som vi också har med att bädda in klippet på det här sättet är att om vi klickar på klippet så får man upp formatalternativ. Du hittar det också under format och formatalternativ om du har markerat bilden. Så kan man ange var någonstans i klippet uppspelningen ska börja och sluta. Det kan vara bra om det är ett längre klipp och det intressanta kanske bara är i mitten. Att man inte vill se inledningen och slutet. Så då kan jag styra det här. Vi säger att vi börjar 2 minuter in i klippet. Och sedan så väljer vi att efter 2 minuter och 5 sekunder så kommer klippet att avslutas. Och man ser här uppe i förra fönstret kan man ju se när det är lämpligt. Men vi tar 5 sekunder bara för att demonstrera. Så kommer det att se ut så här. 2 minuter in i filmen börjar det. Och så slutar det. Det var att bädda in länken. Någonting som också är bra är att modifiera länken till en pop-up. Och hur gör man det? Jo, här har vi länken till videoklippet jag använt hittills. Och då så sätter jag markören mellan watch och frågetecknet. Och så skriver jag in underscore pop-up. Det här gör man enklast genom att kopiera länken, klistra in den i ett dokument av något slag och ändra, lägga till det här underscore pop-up, kopiera alltihopa och så klistra in i webbläsaren igen eller lägga det i något dokument som man delar med eleverna. Men vad får man då för finess med det här? Jo, vi testar genom att titta på det här klippet. Och då ser man att klippet öppnar sig
i helskärm så här, eller i en ny flik. Och vi har inte de här störande elementen med i högerkanten med förslag på andra filmer, och vi har inte större elementet med kommentarerna, utan det är bara själva filmen. Enda nackdelen är väl egentligen att man inte kan styra när det ska börja och sluta, och att man när man kommer till slutet hamnar in där att det kommer förslag på fler filmer man kan titta på. Och det sista sättet som jag ska visa är att man modifierar länken med en starttid. Ungefär det vi gjorde med vårt inbäddade klipp. Dock kan man bara ställa in starttiden. Och varför skulle man göra det här? Ja, för att om man väljer att modifiera länken och ändra så att den börjar efter en sekund, så kommer den hoppa över reklamen i början. Och hur gör man? Ja, samma sak. Kopiera länken, klistra in i ett dokument och sen så går du till slutet och där lägger du till ett och-tecken, ett litet t är lika med och sen ett startvärde. Nu tog jag startvärdet 120, det vill säga att 2 minuter in i klippet kommer det börja. Men annars så, om man bara skriver en etta, så kommer den börja en sekund in i klippet. Och då så slipper vi i alla fall reklamen inledningsvis. Så då tar vi och klickar på det klippet. Det öppnar sig ett nytt fönster. Och då börjar den 2 minuter in. Nackdelen är att vi har kommentarerna här nere och vi har förslag på andra klipp ute i högerkanten. Och går vi till slutet så får vi nästa låt i spellistan. Så att det här var de 3 metoderna som jag ville tipsa om. Så då säger jag som jag brukar säga, lycka till!